Har du varit med om att nervositeten strax innan presentationen fått hjärtat att dunka? Du mår illa och hade det inte varit för det här kraftiga tunnelseendet och yrseln som hindrat dig så hade du på allvar övervägt att öppna fönstret i lokalen och kasta dig ut från tredje våningen bara för att slippa hålla den här presentationen. Snart är det din tur att tala nämligen. Snart ska du bli avrättad av publiken, utskrattad. Hur hamnade du i den här knipan? Det här kan låta som en överdrift, men faktum är att många känner precis så här innan de ska hålla en presentation. Och alla blir mer eller mindre nervösa inför sitt framträdande. Det gäller presidenter, skådespelare, vanliga människor, du och jag. Alla blir nervösa i någon utsträckning. Att vara nervös är faktiskt inte bara negativt. Adrenalinet som flyter till gör oss mer alerta och mer på tårna. Vi förflyttar oss till nuet och det gör vår presentation bättre. Att vara lite nervös kan också vara ett bra sätt att få publikens sympatier. De tycker att du är modig som står och pratar trots din nervositet. Och det är du. Så var snäll mot dig själv om du blir nervös. Beröm dig för att du vågar tala inför en grupp människor och unna dig någonting gott efteråt. Det är du värd. Nervositeten att stå framför en grupp med allas blickar riktade mot oss, det är en del av vår instinkt. Vi människor, vi är flockdjur och vi trivs inte med att ställa oss utanför flocken och utmana gruppens medlemmar. När vi gör det blir vi mer eller mindre nervösa. Och det kan vi inte göra så mycket åt. Vi kan dock träna oss på att hantera den här instinkten, nervositeten. Vi kan lära oss att förbereda oss rätt och styra våra tankar och vår kropp på ett sådant sätt att vi inte påverkas av nervositeten. I det här avsnittet ska vi lära oss hur man kan göra det, både på kort och lång sikt. Vi gör det genom att visualisera framgång, genom att affirmera oss själva, genom att lura hjärnan och se till att vara i bra form inför våra presentationer. Då har nervositeten inte en chans.